Okay, Executor, Jackhammer Madness, Raid 1,1. Den här ser ni 4-4. Jag klarade den faktiskt precis på 1-1, men det var warm-up så jag filmade inte. Nu ska vi se vad jag tar den igen nu. Det lät lite så här. Ja, jag vet, men ändå. Ja, okej. C740, Nose. 1-1. Japp. Alldeles lite nu. Ja, de vet ju gå till. Så, nu ser jag någon på henne sen också, hör jag. Det är skiten. Va, 1-1. Japp. Ja. Kör vi. Okej. Great, tror jag det igen. Det var så tufft på den här. 100 kom mot igen. Okej! Okay. Oj, slakteri! Du har hållat! Oj! Trippel A! Nej, fan! Det är vad som är på dig. Ni är 79 mille. Kolla typ allt sånt där. Vad hade han då? Miss och grejer. Ja, 79. 79,... Okej, okay, vänta, jag ska gå ut och filma. Ni får filma hjärtat igen. Filma hjärtat igen. Hjärtat. Jag får ta inte bort den. Fan, vad gött! Äntligen! Oj! Ni fick gärna på film också. 2 gånger på rad. Mm. Ett, ett. Och på... 4-4! Nej! Nej, Rosie 4! Ja, men stäng av nu. Stäng av.